Alltså om det här är en jättefin kappe, alltså för riktigt, då får du... Det är jättefin! Då dina första, dina fickor. Nej, men nu får du vara beredda när den kommer här sen. Tja alla tittare och välkommen till en ny video. Nu befinner vi oss i Bergeforsen igen. Vi var ju här för ett år sedan och hade ju ett bra fiske. Eller ja, Kasper och jag drog aldrig någon lax. Så att idag är vi här igen och ska dra en riktigt stor lax. Jajamän, nu är det revansch. Ja. Vi är revanschsugna. Väldigt revanschsugna. Och idag har vi faktiskt med oss Filip igen. Filip drog ju riktigt fina laxar förra året och förhoppningsvis kan jag göra samma sak i år igen. Vi får hoppas. Så det här ska bli riktigt roligt. Så vis ner i soffan eller sängen och häng med på äventyret. Häng med! Vad säger du om... Du fiskade igår va? Ja. Fick du något igår? Ja. Hur många då? Jag fick två och tappade 15 tror jag. Så det är bra förutsättningar? Ja det är det. Det går ganska hårt vatten så att man kommer behöva kasta ganska tunga sänken. Men ja. Bättre att det går för mycket vatten än när det går någon vatten alls. Det är bra väder. Väldigt trevligt väder. Lite blåsigt då, men ja, kan vi inte få allt heller. Så det ska väl bli bra det här. Planen är att vi kommer börja nere. När vi får starta fisket. Och sen efter några timmar eller så, så kommer vi successivt knata upp här sen och köra lite längre upp här på nacken. Kämpiga första timmar som jag hade förra året. Få i ordning kastet. Ja. Alltså nu, jag vet ju hur man ska göra. Man ska liksom vara lugnt, men sen gäller det att göra det. Klockan är nästan 10 över. Det är 20 minuter kvar till start. Jag tänker att vi ska väl ta våra grejer och gå ner för att det tar lite stund att knyta. Framförallt kappen som inte kanske har fiskat så mycket lax. Jag har säkert, alltså jag har fiskat här nu några gånger. Jag har säkert drillat 40-50 laxar redan. Kappe, jag har drillat tappa. Ett, eller noll. Kappe tappar talförmåga. Nu knyter jag på här på trevägslekandet. Man kan ju ha trevägslekandet som det här, sen kan man också ett lekande som bara är så här. Det funkar också. Sätter man huvudlinan här, och så sätter man nästa lina till sänket här istället. Mm. Och så härifrån linan till flugan. Men jag kör så här. Funkar bra. Sen mäter jag lite hur... Djupt där vi fiskar, kanske vi fiskar så här djupt ungefär. Gör så. Sänkena, det viktigaste i det här fisket. Och så kör vi spöets längd. Jag kör så här, när jag har 13 fot så vet jag att kör jag 1, 2, 3 så blir det en lite längre än spöet. Och det är absolut ingen nackdel. Det är jättebra. Sanningens ögonblick. Tar vi en sån här rackabajsare. En orange. Det är nu det brukar vara som bäst här på morgonen. Kappa, vad händer? Härligt Filip. Första kastet, eller vad hände? Ja, andra. Andra kastet? Det fastnar han någonstans i det här. Det här är inte bra. Är det inte bra? Nej, tycker jag. Vi kan få upp här. Men vilken start. Vilken start, ja. Hur känns den då? Den känns riktigt stor. Nej. Vi får se. Ja, kappe! Hey. Direkt! Jag har inte ens kastat! Nej! Wow! Nu ska vi se, här är det lite linor och grejer på botten och här vill man absolut inte fastna med fisken för då brukar det oftast vara tack och hej, lepa sig. Men nu har vi kommit förbi den där biten så nu känns det bättre. Härligt! Känns det starkt ut? Ja. Vi får se vad det är för något. Kanske en jättestor mört, vem vet. Är det någon som har en hov med sig? Kappa och hov. Litan. Litar du på kappe? Är det en jättestor bit, då får vi hoppa i och simma efter den. Han är så lugn. Ja, han är väldigt lugn. Jag blir lite orolig för att om han är så här lugn och så här tung, då vet du fan vad det är för spännande det här. Det är monster. Ett monster. Jag vet inte, det här är jättespännande. Alltså om det här är en jättefisk, Kappe, alltså på riktigt, då får du... En jättefisk! Oj, det ser jättebra ut det där. Ja. Nej!
var en stor fisk. Det var det. Det var det. Och den satt rätt. Jag såg den satt i munnen. Det finns fler. Ja. Ja, bara gott. Det har bara gått 5 minuter. Ja. Andra kastet. Ja, andra. Kappe. Jag som gjorde mig redo, tog av mig skorna, strumporna. Redo att bada. Ska du ta första kastet? Ja, jag är nervös. Kommer bli fågelbo de första kasten, känner jag. Men... Fille och fisk. Oh, Fille! Är du helt? Va? Alltså, hur bär du åk, gubbe? Ja, du. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Är det samma visa igen? Vårdströmmen. Vad sjukt. Åh, jävlar. Nej. Den också, den också. Ja. Nej. Det är så när de vill uppåt i den här vårdströmmen, då, ja. Då har man inte så mycket att säga till dem. Ja, vi tar en till. Vi tar en till. Fille, vad händer? Nej. Nej. Ja. Vad är den här då? Ja, det vet vi inte. Fällkroken? Ja. Så. Jag får gå på blankterapi. Ja, vi får göra det. Ja. Kockar med fisk i älven. Men ingen upp på land som är rätt kroka. Det kommer. Det kommer. Tidsfråga. Så är det. Nu har jag fisk. Jag tror det. Ja, är inte det till och med femte? Jag ska ta det extra försiktigt nu. Ja, kan du få upp den här eller? Ja, det kan man aldrig garantera. Efter din terapi. Var det Hovkalle då? Hovkalle kommer. Gick upp, bytte tafs, kom tillbaks, drog igen. Första kastet. Det är fin. Den är fin. De här skakningarna gör med att... Oh! Det är fin. Den var fin. Det är fin. Bada igen. Ja, det ser ut som det. Jag får bada. Det är en fining. Ja, med skorna, Kappe. Den här ska upp. Tappa den får du simma efter. I styrfenan. Ja, då tar vi pressar in den. Så. Åja! Ja, ja. Ja, tyvärr så sitter den där rätt. Ja. Den sitter fel. Och den sitter i fenan. Den sitter i fenan och sånt känner man ju inte av inte i början. Som ni såg så satt den i styrfenan. Och då är det en felkroka nämligen. Och då ska man släppa tillbaka de här fiskarna. För det är som så att de ska sitta i munnen. Annars får man inte ta upp dem. Så då ska vi vara varsamma här och väldigt snälla mot fisken. Men innan vi släpper tillbaka den här skönheten på, vad kan den här väga? 12 kilo kanske. En riktigt stor. En baddare. Så kan vi... Är du beredd? Ja. Oh, madammen. Åh, vad tung du är. Den är riktigt tung. Vilket as. Oh. Jag tror att det här steget som har kommit upp med fisk, det är att det är ofantligt mycket fisk. Och därav tror jag också att den här risken för felkrokad fisk ökar avsevärt. Hej då, gumman. Hej då. Woo! Ja, men det var ju roligt. Va? Vi fick ju se en här i alla fall. Snyggt. Nu ska vi ta en som sitter rätt också. Ja, det gör vi. Mot nya äventyr, jag vill säga. Mot nästa fisk. Nu kör vi, Kappe. Woohoo! Kappe hovar. Ja, ju mer fisk i älven, ju större risk är att man felkrokar också. Med större chans också att få en. Va? Kappe, vad händer? Va?
inliva. Kappe? Ja. Hur känns det? Nu stannar det här nu. Nu du lägger drillingar här. Ja, det känns bra. Är det bra, Kappe? Ja. Upp med spön. Precis. Första fisken för Kappe. Ja. Dra in, driva in. Han står stum nu. Gå, Kappe! Oj, oj, oj! Kappe, din filax! Hur känns det? Ja, det känns bra. Det är jobbigt. Du måste berätta ifall. Oj, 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 kolla! Kappe, din filax! Oh, oh, oh! Oj, oj, oj! Det är ett monster! Klockrent! Klockrent? Ja, men såklart! Åh, kolla vilken lax, Kappe! Nappalajnen! Oh, oh, oh! Va? Ja, vad kul. Kom va? Det är sjukaste jag har varit med om. Är det helt slut? Ja. Nu så fick jag låna ett spö och direkt så, ja, en sjuk drillning och det är så kul. Och ja, min första lax och den är riktigt fin och stor. Riktigt glad är jag. Det är en fin, magisk fisk. Woo! Bästa och jobbigaste jag har gjort i hela mitt liv, tror jag. Hur är läget? Ja, men det är bra. Det är bra. Jag har inte fått känna något, men jag har förhoppningar på att det kommer att bli en bra eftermiddag. Vi ska grilla lite korv här. Annila har fixat mat till oss. Ska vi ha lite gött snack här och sen kommer plan B. Då kommer vi ta dem. Vi har kört på här nu snart halva dagen och drillat mycket fisk. Men nu ska vi ha lite lunch. Vi har ätit lite lunch här nu. Lite korv med bröd och lite, ja, allt möjligt smått och gott här. Sen efter det så ska vi upp till det så kallade djävulsnacken. Den ligger en liten bit upp här. Det är en nacke som levererar oftast väldigt mycket fisk, men också som har en tendens att ta ganska mycket grejer. Och då menar jag sänken flugor. Det kan bli så kallat knyt-VM. Ja, men ja, det är planen. Vi ska upp dit och prova lite grann. Jag tycker personligen att det är roligare att fiska där uppe än här nere, men det är en smaksak. Kommer du få någon? Det tror jag. Nu är vi på den berömda djävulsnacken. Och vi ska försöka lura på de här laxarna. Vi har sett en jäkla massa fisk här. Jag vet inte om ni får med på kameran nu, men det har ju verkligen vakat så in i helsike här. Så att vi ska ge det ett försök. Oh! Där hade jag en fisk också. Shit, vad händer, Mackan? Ja, jag fiskar. Jag har precis bytt ställe här. Direkt så levererar jag en fisk. Oj, oj, oj. Vad ska jag göra, Filip? Stanna här så får vi se vad fisken vill göra. Ja, nu kan du veva och göra. Jajamän! Ja. Upp med spöt och sen veva. Wow, kom igen, Mackan. Bra. Nu går ner. Kom. Gå ner. Bra, Mackan.
Igen! Alltså är du het idag eller? Ja. Och kolla vad han sticker! Han sticker uppåt! Bra Kappe! Nu måste vi landa den här. Han får inte gå ner i stenarna. Det är bättre att sätta press på han. Fille, kan vi hova han här eller? Upp en spöet Kappe. Han får inte gå ner i stenarna. Man får inte gå ner senare. Bra Kappe, bara sätt lagom med press på. Och sätt upp med spöt. Upp med spöt, veva, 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 hela tiden. Hela tiden, håll spöt, kom hit, kom. Han måste ju spänna mot spyr. Kom, kom, nu går vi här. Bra Kappe, hur känns det? Ja, det känns bra. Bra, nu går vi här, kom. Veva, veva. Ja, inte nu. Åh, jävlar vad han sticker. Ja, kom. Nu sticker han, nu sticker han. Så ja, bra Kappe. Nu får vi ordning på det här. Nu sticker han i strömmen. Hur är slidbromsen? Jag vet inte. Får han gå eller? Ja, stanna upp här lite så får han göra det. Han bara går ju. Bra Kappe! Bra, bra. Ner och till upp. Men ner. Bra gubben! Åh! Jag kan inte prata. Och sen inte rycka utan ner och sen upp. Precis. Nej, inte än. Åh, nu sticka. Ja, följ med här. Upp över den. Veva, veva, veva. Försök få in lite lian på honom. Han är ganska nära, men inte så långt borta. Oj. Han är ut. Oj. Man rycker! Håll i spöten! Håll i spöten! Kappe, håll i spöten! Så, stanna här! Det är lite fint ut. Det ser lite konstigt ut. Det är roligt att känna på dem i alla fall. Ja, det är det. Du, han har ingen lina kvar nu. Om du, sen när det börjar ta slut, då måste du börja liksom bromsa in den. Bromsa in den nu, Kappe. Ja, nej, han sticker bara. Ja, nej. Då lägger du ner han sådär så att han kan slå sig bort. Så? Ja. Ja, där. Där är lossnad. Ja. Åh, men Kappe, vilken fight! Åh! Oh! Vilket drama! Nu går vi tillbaka till han till, Kappe. Nu har jag tagit två stycken bara fem kast. Haft, nej, tio kanske. Haft två stycken, så. Nu är jag på G. Snart krokar jag en som är rätt också. Nu så är det bara två timmar kvar av fisket och ja, nu har vi spridit ut oss lite. Jag står lite längre upp, Marcus står lite i mitten medan längst ner så står Filip. Så nu täcker vi en stor yta, vi tre tillsammans och vi är ju ett lag har Filip sagt i alla fall. Så. Ja, så vi håller på att nöta på nu i två timmar till innan vi ger upp. Vi hoppas på minst en fisk upp till som är rätt krokad. Så att säga. Nej, vi kör på lite till. Gnugga. Nu tror jag Filip har fisk. Kom, vi går och kollar. Felkrokad eller? Jag vet inte. Skaka mycket på huvudet. Bra. Oj, jävlar. Han är uppe där i ytan. Oj. Oh. Oh.
Oj, vad han hoppa. Oh, såg du det? Ja, han var stor. Det är bra tecken, va, eller? Man vet aldrig, både ja och nej. Både ja och nej. Åh, jävlar. Den är stark. Ja. Den är stor. Den är stor. Den är riktigt stor. Oj, en larre. Det känns den bra, eller? Ja. Vad är kapten nu då? Nej, han är inte här. Bra, Fille. Kom igen nu. Den här ska upp. Ja, vi får se. Det är det här. Om den vill eller inte, det är fisken som bestämmer. Hoppsan. Härligt. Här kommer den. Och den är stor. Ja. När jag får upp han till ytan så är det bara att kroka upp han. Vad sa du? Nej, när jag får han i närhet så är det bara att svepa upp han. Det är svårt att få upp han. Ja, den är stor. Det är ganska svårt att få upp han i ytan. Nej. Sitter den under där? Jag vet inte. Ja, det ser ut som att den sitter bra. Kom igen, Gilip. Ja, den är fint. Ja, inte så stor den är. Det är en riktig krigare. Den sitter i munnen, Filip. Okej, är du beredd här nu? Den sitter i munnen, Filip. Ja, jag är så jävla nervös. Den sitter i munnen. Kom igen, Filip. Är det ni? Ja! Den sitter i munnen! Den sitter i munnen! Den sitter i munnen! Bra, Filip! Äntligen! Vänta, tar du lyftan så nu? Det här är ett monster ju. Ja, det sitter i munnen, det gör det. Så jävla gött, tack. Tack så mycket. Tack. Så, ja. Det här är den 12:an av veckan. Ja, den är vet du. Den är riktigt stor. Den är 14-15. Åh, vilket monster. För fan, den är 14-15. Tror du det? Jajamän. Det är största idag i alla fall. Det är ingen liten fisk. Nej, vi såg att den var stor. Nej, den här väger mer än det jag har sagt. Den är gigantisk. Åh, herregud. Fille. Jag orkar inte lyfta. Kom igen, Fille. Härligt, Fille. Vad? Det är lax. Vad har du tagit, Fille? Jag vet inte. Jag är helt slut. Så jäkla kul. Det var kontrollvägt den sista fisken som Filip fick och den vägde drygt 16 kilo. Så det är en riktigt stor fisk alltså. Där i krokarna alltså, 16 kilo, det är ju en kanonfisk. Ja, verkligen. Sådär alla tittare, nu är dagen över och vilken dag vi har haft alltså. Ja, verkligen. Den har varit grym. Alltså det är en älv proppfullt med lax och vi har ju haft problem med olika krokar om rätt, men vi har ju fått sett många drillningar och till slut så kom en riktigt fin lax upp. Och även jag fick känna på första fisk. Ja, Kasper också. Det var ju riktigt roligt. Det var ju roligt. Så att, är en lycka då? Ja. Är det så att ni har bokat det här fisket eller att ni får någon återbudstid och ska komma hit och vill öka era chanser så är det faktiskt som så att jag guidar nu för tiden. Så skriv ett mejl till våran mail, Bergforsfisket. Och sen tar vi det därifrån. Jajamän. Bra.
Och en annan grej ni ska göra är att trycka på like-knappen om ni tyckte om den här videon. Och så prenumererar ni för kommande äventyr. Så syns vi i nästa video. Tja! Hej! Vad kul. Va? Det är sjukaste jag har varit med om. Helt slut. Åh.